Hej på er allihopa och hoppas att ni mår väldigt bra där hemma i sommarvärmen. Idag ska vi grilla och då ska vi göra några nya jättegoda grilltillbehör. Och då tänkte jag att det var ypperligt att samtidigt dela dem med er. Och vi ska börja med... Börja med att göra pimiento de padrón, och de ser ut så här. Det är små chili, men de är inte så starka, men de smakar chili och är väldigt, väldigt, väldigt goda. Så de här ska vi grilla med lite bara olivolja och salt, och sen så ska vi lägga på parmesan och lime på. Det blir jättegott att äta till grillat. Och sen ska vi visa er lite andra goda och smaskiga grilltillbehör som man kan göra, som inte är så vanliga, men är väldigt lätta och såklart hälsosamma. Men smakar väldigt, väldigt gott. Man tar en melon. Det är jättegott med vattenmelon. Men om man vill testa något annat så kan man ta en piel de sapo. Den här melonen är väldigt saftig och har en annan smak. Så den är väldigt god. Och så ska vi skära tunna rödlöksskivor. Och så ska vi strö över lite fetaost. Det här blir jättegott, jag lovar. Du måste prova. Martin kollar väldigt konstigt på mig. Så, då sätter vi igång och gör lite melonsallad. Fruktiga och smaskiga salladen klar. Så enkel, 3 ingredienser, men blir väldigt gott tillbehör till grillat. Och ja, mums. Detta har blivit mina absolut godaste favorittillbehör till grillat den senaste tiden. Sötpotatis, pommes och vanliga potatispommes, men det är inte så svårt att göra. Det är bara att hacka upp dem och lägga dem i ugnen eller airfryer om du har det. Och de här supergoda chili-grejerna med parmesan och lime. Super, super, super goda. Detta kan man också ha som lite för snacks eller tilltugg. Och sen den här melonsalladen som gör det lite syrligt och ger det lite så här, vad säger man? Saftigt. Nej, men alltså... Man kan ha detta istället för sås. Så om du vill tänka lite på formen i sommar och inte ha så mycket krämiga såser, så tycker jag definitivt att du kan byta ut mot en melonsallad eller fruktsallad. För det ger väldigt mycket... Vad säger man? Det blir inte så torrt liksom. Det blir väldigt färskt och gott. Så testa dessa 3 jättegoda sommargrilltillbehören och... Let me know om du gör det. Skriv gärna till mig och berätta om du tyckte det var gott. Så ses vi om några dagar igen.